Hej och välkommen till Pallas Käke. Ikväll ska jag göra sig. Och jag tänkte ha lite paj som jag ska göra. Någon pajdeg som jag ska göra med spinat. Jag köpte de små gulliga pajform som stod och skrek på mig. Paula, ta mig, ta mig. Så jag kunde inte låta bli. Så jag tog dem med mig hem. Så jag ska göra 125 gram smör. 3 deciliter vetemjöl. Och 2 matsked vatten. Sen ska blandas snabbt och ska in i kylen i 30 minuter. Nu är min pajdeg färdig. Nu ska jag ställa in i plastpåse. Och som sagt, in i kylen i 30 minuter. Medan den är i kylen och väntar så ska jag göra fyllning till de små gulliga formerna. Nu ska jag göra fyllning till mina söta små pajformer. Jag har en charlottenlök, banan och vitlök klyft 2. Jag har lite smör i pannan. Och så. Och lite vitpeppar. Jag använder vitpeppar för att jag vill inte att svart ska synas. Så svart är det lätt att synas när man gör paj eller som. För jag vill inte att det ska synas, men jag vill att det ska smaka. Så jag använder vitpeppar. Så den är lätt att gömma. Så. Lite till. Sen när det är en stor påse spinat hos mig i mitt kök, då betyder det att det är pasta på G. Så jag gjorde pasta förra veckan och jag är jättesugen på att göra pasta igen. Imorgon ska jag också göra pasta och det kommer bli en annan pasta än jag brukar göra. Men ni ska få se imorgon. Spinat. Sådär. Jag ska bara hämta lite grädde. Som jag ska ha. Och jag tror faktiskt att jag kommer inte ha med den så. Hade jag någon mögelost kanske jag skulle ha använt någon gorgonzola eller någon slag. Men jag har inte det hemma. Eller har. Kanske har det. Jag får gå till kylen igen. För jag kom på att det kanske skulle vara trevligt med lite gorgonzolaost i den. Kommer alldeles strax tillbaka. Kolla, jag hade ädelost här hemma. Så det kommer jag använda. I min paj. Skär i små bitar. Och lägga här i gegga. Och sen ska jag också leta fram om jag hittar pinjenötter som jag kan rösta och lägga på
Jag tycker det är trevligt med pinjenötter på paj. Och vet ni vad? Jag vill ha lite muskatnöt i min spinatkräm. Sådär någonting. Är jag nöjd där. Så. Och jag inte saltat än. Jag bara haft vitpeppar. Och så nu den där osten. Och osten ganska salt. Så vi får. Jag får vänta tills den får koka. Så får känna av. Om det behövs något salt eller inte. För det ska vara lite ost också på. När den ska gratinera. Så jag väntar med salt. Och ser om det behövs. Det är inte ens säkert att det behövs. Jag kom på att jag hade 30 kvar. Så jag ska lägga dem i blöt. Men inte läsa, bara 30. Jag kan inte låta bli. Och sen ska jag lägga här. I, med spinat. Jag tror att det kommer att bli en härlig smak. Jag och min lilla panna här. Jag hittar pinjenötter som det är inte många men tillräckligt för en lite smak. Så nu ska jag rösta dem och så blanda in i spinat och drattis. Mumsi. Jag har på lite mjöl som ni ser. Bara lite för jag vill inte att det ska. Att det ska bli så rinnigt. Att det ska vara lite fastare. Och ändå krämig. Så där är jag nöjd. Nu tar jag mina pinjenötter som jag har rostat. Det är på. Det är paj jag aldrig gjort för. Som alla mina rätter nästan. Jag är för stunden. Jag ser ingredienser. Jag får en bild i huvudet eftersom. Och gör min mat. Så, nu är jag nöjd. Så den ska få bli kall lite grann. Jag köpte gösfilé och ska ha det till middag kväll. Jättefin mat. Den tar inte så lång tid. Så jag kommer att steka den i smör och lite färsk timjan tror jag. That's it. Ingen mer. Kom och dela. Så. Jag har lite sådana snitt på filé. Jag vet inte, det känns som jag skulle vilja haft. Så tråkig. Får bli så. Så. Så där. Det går väldigt snabbt att steka. Det tar inte så lång tid.
Vill inte att det ska bli överstekt eller? Så, någonting. Sådär. Nu har det blivit dags att inviga mina små söta pajformar. Jag kom att servera det till fisk. Men jag vet, jag ska ha de pajer. Jag ska ljus, stek i smör och lite färska kryddor. Men jag vet inte vad mer jag ska ha till. Kanske bara det och en sallad. Det behövs inga mer. Egentligen. Vi får se vad jag kom på. Men än så länge så har jag ingen idé av vad jag ska ha till. Men vi gör dem. Och sen har jag oster, riven oster som jag kom att lägga på innan jag kör dem in i ugnen. Och blir det över så kan man alltid frysa in och ha till någon lunch när man kommer hem från jobb. Och, eller om man ska iväg på något möte eller något sånt. Så snabbt bara ta en paj från frys och köra i mikro och så en sallad. Det är jättebra att ha i mikro, i frysen. Det rädda. Till det deg så fick jag 4 av lång och 3 runda som jag kom att fylla med den goda fyllning. Mm. Mycket fyllning ska det vara. Det doftar gott i mitt kök nu. Jag är så nyfiken på att se hur de blir sen när de är klara. De små rackarna när man ska lägga på tallrik och servera dem. Och som ni ser, jag följer inte några recept. Det är bara, jag följer recept, ja, det som jag har i mitt huvud. Som jag får eftersom och så bara, det vill jag ha, det vill jag ha som trattis nu. Det var inte ens bestämt att jag skulle ha trattis. Men sen kom jag på att jag har, och det är jättegott. Dumt att det står en burk bara i skåpet. Bäst man använder. Då. Det ska in där. Jag är i en plåt så att det är lättare att ställa in i ugnen och så ta ut också. Sen, så jag vet inte, jag kommer att köra i 200 grader. Ungefär i 20-25 minuter kanske. Sen när pajdeg lossnar från kanten, då är den klar. Så jag har ingen tid. Jag kommer bara att, ja, se när den lossnar. Så ser jag ungefär hur lång tid den har varit där. Så. Så lite ost på. Alltså änden är ändå bästa verktyg man har. Och det är så bra för det tar ingen plats i kökslåda heller. Men
Så fullt det där så det ryms inget mer. Så där någonting. Och så kommer jag göra alla och så kör in ugn. Jag sa precis det att jag visste inte vad jag skulle ha till. Men jag kom på att jag hade rödbetor hemma. Så jag kom och kokade dem. Och sen kom och körde in i stekpanna med honung. Och krossad nötter. Pistagenötter kommer jag på nu. Det ska jag göra. Jag har min citroner i såna bitar som jag kommer att fiska. Jag värmer panna och så vill jag ha färg på båda sidor. Jag har lite smör. Jag kommer att vända sen på denna sida. Det är ju gott och sen till fisket och sen blir jättefin och dekorera färgen med. Så härligt. Olika färger, röd från rödbetor, gul, citron och pajen och fisk. Ja, det brinner bra. Så. Så någonting vill jag ha. I stekpanna här och jag lite smör som jag smält och sen lite sirap. Så jag kommer och lägger i mina rebettor. Jag vill ha el, jag vill inte dela. Och jag ska få lite av det sötma från sirap runt elen. Rebettor. Här och jag lite smör som jag har smält lite och olja. Ta krossa 2 vitlök och färsk timjan som jag kommer där. Och där ska jag steka min fisk. Jag kommer att börja med skinnet neråt. Och fisk har jag rumsvarm, jag är inte i kylskåpet. Och den som sagt, det tar inte så lång tid att göra. Så kommer jag att mata på med det smör med vitlök och färska timjan. Och så vill jag ha en knaprig skinn på fisk. Nu har rebettor fått den här sirapronten. Jag tar krossade pistagenötter och lägger på. Vilken ärlig färg och smak. Så, de är klara. Nu är min middag
klar att servera. Så lite såsen. Inte så mycket. Så. Supernöjd. Klart.